Nestan! Okay. Alaska Durr. Inte långt ifrån. Okej. Attackera. Lämna ingen av dem vid liv. Thank you.
nästan. Okay. Okay. Din önskan är min lag.
om du önskar. Neston. Joe. Thank you.
sehen uns gerne im Inlog. Inte långt ifrån. På väg. Ja. Thank you.
Jag förstår. Som du önskar. Thank you.
väg. Attackera. Jag förstår. Attackera! Som du önskar.